Hej allihopa, jag heter Johanna Bunsen. Jag började spela handboll när jag var 6 år i GF Kroppskultur. Jag började för att jag hade otroligt mycket vänner som spelade och det blev till en början väldigt bara rolig grej att få umgås extra med sina kompisar. Började spela handboll nu också. Hitta din förening på spelahandboll.se.